Här på Danderyds sjukhus kommer det inom några år att stå en ny 14 våningar hög vårdbyggnad. Just nu pågår markarbeten såsom till exempel sprängning av berg för att göra plats för den nya byggnaden. Vi befinner oss mitt på sjukhusområdet bakom akutvårdsbyggnaden och i närhet till flera andra viktiga byggnader på sjukhuset. Att spränga i direkt anslutning till pågående vårdverksamhet innebär såklart en särskild utmaning. Det har varit en lång tids planering och förberedelse innan sprängningen drog igång. Och vi har haft ett nära samarbete med Danderyds sjukhus och framförallt berörda verksamheter. Ett nära samarbete med vården är helt avgörande för att genomföra ett så här omfattande projekt. Till största delen har vi använt traditionell sprängning där vi spränger ner till fullt djup på en gång. Men på grund av den känsliga omgivningen har vi fått anpassa metoderna och bland annat har vi fått utföra palldelning. Det betyder att man spränger av berget i olika lager. Allra närmast de vibrationskänsliga byggnaderna kommer vi använda en metod som kallas vajersågning. Det betyder att man sågar upp berget i mindre delar och spräcker berget för att kunna frakta bort det. Under vår mest intensiva period här under sommaren körde vi bort cirka 1500 ton berg per dag. Om du befinner dig på sjukhusområdet vid tiden av en sprängning kommer du höra upprepade signaler före sprängningen och efter sprängningen kommer du höra ett fast signal. Vissa platser utomhus spärras av för passage några minuter före en sprängning. Och som en extra försiktighetsåtgärd bör du inte stå nära ett fönster som vetter mot arbetsområdet under sprängning. Att bygga en stor och tekniskt komplex byggnad medför tyvärr en del störningar, som till exempel vid sprängningsarbeten. Men vi får komma ihåg att målet om en ny modern vårdbyggnad finns i sikte.